Det är helt rökfyllt. Det brinner i våran torktumlare, tror vi. Rök överallt, det går inte annars. Det brinner där inne. Vi måste ringa brandkåren. Nej, lugna ner dig, för fan. Ja, men det brinner ju. Förra säsongen så typ hade jag nästan sönder tvättmaskinen med Yes. Ja. Det går inget bra för mig när jag väl ska städa. Jag ser det, det är ingen idé att jag gör det. Du ser hur det blir. Ja. Så här går det. Brandmännen kommer den här till Amy. En liten apa. Nu åker de. Tack för denna gång. Hoppas vi inte möts igen. Kvar står den här jäveln. Jag blev ledsen för kläderna. Ja, du fick kasta tre plagg. Vilka då? Ja, de förlåg i tumlan. De kastade jag igår. Men var det något? Ja, det var något. Jag vet inte. Det som räknas är att vi alla mår bra. Nej, jag vet inte. Det var någon svart linne och någon tröja och något annat. Ja, du får ta fram det, jag måste se. De ligger på sopen, sa jag. Tippen. Jag åker inte dit och letar. Du skojar med mig. Nej. Okej. Ja. Shit, på en fritt. Det är helt vitt överallt. Ellen var släckt när brandmännen kom. Det var jag som släckte den. Nej, jag. Oh my god. Så här blir det efter en brand. Shit. Jag plockar fram brandsläckan och släckte elden sen. Mycket viktigt. Hoppas släckte elden.